Hej. Leker de med varandra? Ja, titta. Pussas. Kom elefanten. Kom elefanten. Kom elefanten. Vi tar inte med. Vilka fint. Hej. Kom elefanten. Vill de inte komma och hälsa på dig? Kom elefanten. Hon vill inte. Jo, nu kommer hon. Hej. Hallå. Hej. Får jag klappa? Hej. Ja. Klappa. Hej. Oj, jag är försiktig. Klappa. Hej. Vi hade ingen mat, Nova, Nej. till dem. Då vill hon Jag vill